Och hur ska då de svenska e-handelsbolagen klara den allt tuffare konkurrensen när Amazon nu etablerar sig? SVT har träffat en 18-årig svensk IT-entreprenör som med hjälp av artificiell intelligens ska försöka hjälpa de svenska företagen. Vi har en produkt som, om du spenderar 5 minuter med oss, så kan vi objektivt visa dig att du tjänar pengar på vår lösning. Och från en e-handlares perspektiv är det liksom holy grail. 18-åringen Oliver Edholm gillar meditation, men beskrivs framförallt som ett geni inom artificiell intelligens, så kallad AI. Han har precis skaffat sig kontor i centrala Stockholm tillsammans med ett antal andra unga medarbetare. Så jag sitter och försöker ladda ner data från en av våra kunder nu. Den just, precis det är mycket, mycket liksom infrastruktur för att allting ska gå tillräckligt snabbt och liksom kunna klara av så många kunder. Idén är att hjälpa svenska e-handlare att identifiera sina kunders behov. De kartlägger människors rörelser på nätet och algoritmer räknar på vad kunderna söker just nu. Svenska e-handlare har noll koll på AI och data. De har inte expertisen. Sen har de inte heller grundkomponenten för AI som är väldigt mycket data. Bakgrunden är att e-handelsgiganten Amazon just har kommit till Sverige och frågetecknen kring svensk e-handel. Företagen kan ansluta sig till gigantens plattform eller sköta sig själva som förr med risken att inte klara konkurrensen med Amazon. De är nog världsmästare på det här inom e-handel. Och det är väl det många svenska e-handlare kommer förstå. Och de kommer behöva en lösning för det här väldigt snabbt om de ska kunna klara sig i den här miljön. Frågan är bara hur mycket skydd svensk e-handel behöver. Urban Lindstedt har bevakat frågorna som journalist i omkring 20 år. Det är helt uppenbart att Amazon bryr sig ingenting om Sverige. För att då hade de inte haft en sån dålig lansering. Och det erbjudandet som Amazon har idag, det mäter sig inte i närheten med någon av de större och även mindre e-handlarna i Sverige. Jag tror kanske inte det är e-handeln som ska bekymra sig mest, det är nog snarare den vanliga traditionella detaljhandeln. Coronan har påskyndat utvecklingen från traditionell handel till e-handel. Och tonåringen Oliver Edholm har skaffat sig både stora investerare och ett antal svenska e-handlare som vill ha hans tjänster. Jag tror AI kommer ha en extremt stor liksom samhällspåverkan i framtiden. Och jag tror om man kan hjälpa till och nudga liksom AI åt rätt håll så vore det en väldigt liksom givande sak att göra.